Sweeper här, tillbaka med ett video. Och idag har jag kört en Minecraft-video. Ni ser det helt ur en annan synvinkel nu. Jag tror att jag har fått lite bättre ljus i min facecam också, vilket är helt sjukt nice. Jag vet inte hur ljudet är med mikrofonen. Jag har testat att sätta den här nu. Jag hade den uppe på hyllan där förut. Men ja, nej, jag tyckte inte det passade så bra att testa att sätta den mellan skärmarna. Ni får jättegärna skriva hur ni tycker om ljudkvaliteten. Och lite om ni hör för mycket klickljud, eller hör ni lika mycket som vanligt, eller ja, hur tycker ni helt enkelt? Jag har även lagt in lite brusspärr för att få till lite bättre ljud också. Om det går över typ 9 decibel så sänker den ganska, eller sänker den. Den gör det liksom så att den går inte att gå upp i mer. Och det är på grund av också att ifall det skulle börja brusa eller någonting, eller liksom data står lite närmare nu än vad det gjorde förut, då satte jag in en brusspärr där. Så nu spärrar den liksom bruset och så. Men i alla fall, vi ska köra lite Minecraft som sagt. Och vi ska sova först för att det är natt. Men så fixa till det här golvet och sen ska vi fixa till matbordet här nere som är på denna väggen. Kommer sätta ett jävligt nice matbord där helt enkelt, bara på grund av att jag inte har satt någonting här. Och så ska vi fixa till lite här. Så byta lite material, vi ska snygga till det lite så vi får se vad vi hinner på den här kvarten som vi kör. Men i alla fall, jag hoppas ni har den riktigt bra, det är fredag. 1.7.5, jag vet att det inte är något texture pack jag har just nu, men det är att Flow HD hittar inte jag i 1.7.5. Jag spelar in den här dagen innan på grund av att jag vill liksom kunna snacka lite vad jag kommer göra på fredag eller liksom så. För att hålla en liten bättre konversation med er om man säger så liksom. Så som sagt så blir det lite dumt med det här texture packet. Jag ville haft det att funka, men jag hittar verkligen inte Flow HD för 1.7.5. Vilket är jävligt irriterande, för det var verkligen någonting jag ville skaffa. För det är så jävla nice det texture packet. Men sånt är livet liksom, ibland så går det inte riktigt som man vill. Och ibland så går det varken eller liksom, så sånt är livet liksom. Vi ska som sagt sova först här nu, så vi går och lägger oss där. Det kan höras lite mer från musen nu, för att jag har den mycket närmare min mus än vad jag har i vanliga fall. Det låter så jävla fel. I alla fall, jag tror inte jag ska höra så mycket. Rivalen är ganska tyst. Som sagt, ändå får klicka tycker jag. Mot vad min sensei var. Den klickade ännu mer. Men det var lite så här. I sig, den var ganska utsliten också. Så det var inte så undra på heller. Men i alla fall, ni ser att jag sitter i en helt annan synvinkel. Jag har värsta stora bordet bredvid mig också. Så jag kanske kan. Vi får se lite om jag gör någon mer. Gör någon mer uppdaterad setup-video kommer jag nog till, för jag har gjort så många nu på ett tag. Men det enda jag har ändrat egentligen är att jag sitter vid ett annat bord. Det är lite annat, jag har inte riktigt fixat kablar eller någonting än. Annars kanske jag lägger ut någon bild på någon typ Facebook eller någonting. Vi får se lite. Men i alla fall, vi sätter igång och vi ska göra lite såna här stone slabs. Som vi gör genom att göra så här. Så vi kommer behöva smälta lite sten, så jag tror det är lika bra att vi slänger in lite mer sten om jag ändå håller på. På grund av också att ja, vi får det lite rulligt avsnitt om man säger så. Jag tänkte ta upp lite också det här med fan vad jag tänkte på. Schemat. Vad tycker ni om det här med att ha Minecraft på fredag? Tycker ni det funkar? Jag tycker det är jävligt nice i alla fall. På grund av också att det blir lite mer organiserat. Eftersom jag har lite prov då och då. Just nu är det ett sån månad eller vad man ska kalla det. Så det är ganska mycket prov och så. Eller mycket och mycket. Men en del i alla fall för att liksom. Jag tycker jag brukar ha ganska mycket, men det har blivit lite mer nu som sagt. Men sånt blir det liksom ibland. Så nu tappar jag bort mig totalt också, bara för att jag håller på och gräver samtidigt. Vad har jag tänkt på? Jo, vi får göra så här, vi river bort det här. Jag tror vi börjar om från början, för det här blev inte riktigt bra. I alla fall det är lite mycket prov och så. Då blir det liksom lite bättre att göra så här. På grund av att det blir allmänt lättare för mig att spela in videos liksom. Än att slänga ut på en söndag, för då kanske man gör någonting. Jag bovlar också en hel del på söndagar, så att det är lite därför så sätt liksom. Så att, ja, då, ja, ni får jättegärna skriva. Jag vet inte varför jag säger ja hela jävla tiden, men jag är lite konfus. Jag kan inte riktigt prata och bygga samtidigt. Det går inte riktigt så bra som jag tänkte, men vi tar bort det här. Men som sagt, skriv jättegärna vad ni tycker om schemat. Jag tycker i alla fall funkar riktigt bra, på grund av också att jag kan som sagt förbereda klipperna mer och mer. Vilket är helt sjukt nice, för att förut så kunde jag liksom inte förbereda. Jag spelar oftast innan på lördagen och så, men det blir ju bra också. Nu spelar jag i och för sig in den här på torsdag, men i vanliga fall så kommer jag ju förbereda klippen i alla fall ganska. Jag tror jag kommer börja förbereda microfiderna. I vanliga fall brukar jag spela in dem dagen innan på grund av att få in lite mer känsla, om man säger så. Så
där. Men då har vi satt dit de där blocken. Då är det sätta en där och så sätter vi en. Där. Det är väldigt mycket fipplande med det här fram och tillbaka på grund av att stenarna ska vara olika eller så här. Men då ska vi sätta en sån där. Och då ska vi sätta en sån sten emellan där. En vanlig, edlig gammal stone. Eller vad ska jag kalla det. Så, jag tänkte jag skulle gjort en lucka här, det vet jag inte jag sagt flera gånger. Men jag tror faktiskt jag skiter i det, för att jag känner att jag inte kommit in någon zombies än och gör det. Så får jag väl fixa det i så fall. Jag menar, det är inte hela världen, det är bara gå upp och döda zombies. Och nu är liksom klart, det är bara gå och lägga sig igen liksom. Så, då, sen även om, liksom, om jag står i köket, men vad fan ändå. Det kommer nog inte in några zombies där, i vilket fall, på grund av också att det, jag tror inte liksom de går och just går in i den här blockdelen, eller det här blocket. De brukar oftast bara gå rakt fram och sen fastnar de här, så står de här och tuggar i typ 3 år liksom. Det, det brukar vara så. Så då sätter vi det här blocket där. Och låter min röst lite så här harsklig eller lite hes snarare sagt, så är jag väldigt, som jag säger, jag vet inte varför, men jag börjar bli väldigt hes. Men jag tror också att jag blir så ofta också om man är lite torr i halsen, men vad fan. Sånt livet, det är lite konstigt väder ute nu helt, för det är helt sjukt vad man får ont i halsen efter man har cyklat en stund. Jag har precis kommit hem från skolan om ni undrar också. Håller på, jag skulle sätta mig och spela lite Minecraft liksom, för jag vill ju få ut en Minecraft-video till liksom. Det är nice alltid liksom att få ut det. Så, men det här ser ju jävligt nice ut, det här golvet. Så. Där. Då har vi fixat det. De här. Vi bara tar bort de här blockerna. Vi har chavlen här, vi kan ta den. Så. Ta bort dit, ja. Det är perfekt där, sätta den så här. Så. Där, då ska vi kunna hämta lite mer stone. Se lite vad tiden är. Jävlar, det har redan gått 7 minuter. Det känns som att jag håller på 5. Eller 3 minuter. Sen level 22 också, vilket är jävligt nice. Så vi ska börja enchanta lite längre fram kanske. Det känns att det börjar bli dags. Men vi ska sätta ut ett dirtblock där. Så då skulle vi kunna bygga ett golv. Vi ska bygga en gate här, tror jag, men eller inte. För jag menar, det är lite nice att liksom komma upp här och så bara tja. Och så gå in här liksom, gå ut igen. Se lite mer nice ut om man säger så. Så. Då har vi det där. Om ni är lite FPS-freaks som jag är, så undrar jag jättegärna om ni också taggade för Titanfall. Jag vet att många av mina FPS-tittare på kanalen så tittar de även på Minecraft som jag spelar in just nu och ni tittar på just nu. Är ni taggade för Titanfall? Jag är fett taggad för Titanfall. Jag vill verkligen ha det spelet, för att jag känner just nu är det inte så mycket mer spel än Minecraft, CS och lite typ Next Car Game. Det är vad de jag lirar just nu. Jag har lite Titanfall gameplay, eller jag har ett gameplay kvar. Så det kommer ju gå upp till Kilmonas kommentarer. Jag för mig att jag har ett gameplay kvar i alla fall. Ghost är så jävla svårt att rekorda fortfarande. Och jag kan inte sätta in mina Remedia heller i datan. Jag ska ju försöka sälja den längre fram så här. Men det är liksom både bra och nej. Eller bra och inte liksom. För att det streamingkortet var jävligt bra. Plus att jag kan egentligen ha streaming-PC, men det är att jag streamar inte så ofta. Det är det som är det största problemet. Det är det största. Men det är liksom, jag har inte tid för att streama och jag känner att det är roligt att göra videos. Så då blir det så liksom. Men så vi ser här. Så. Nej, men liksom så här, streaming är ju på grund av att liksom, man inte hinner. Man behöver vara lite mer aktiv. Det är väldigt roligt att streama på ett sätt, men det är roligt att göra videos också, som sagt. Jag tycker dock det är roligare, för då kan man liksom göra lite mer avsnittaktigt. Liksom i livestreamer blir det lite mer. Ja, det blir helt annorlunda i och för sig. Det är en helt annan sak att spela in och livestreama. Det var en helt annan sak. Men nu ska vi inte snacka om det. Utan vi ska bygga det här satans matbordet. Så vi tar lite. Nu ska vi slänga ut det här kokobins. Vi ska bygga en till kista också, tror jag. För det är någonting vi behöver. Så jag tror vi gör det med en gång. På grund av att jag har så dåligt med plats för alla saker och sådana saker. Eller alla saker, men saker. Så sätter vi den. Just det, man kan sätta den där. Då får vi sätta den där. Utan torch under där. Perfekt, det här ser ju ut som värsta jävla tornet. Men det är en helt annan sak. Vi kan slänga in lite sånt här material. De pinnar ska vi ha. Stenen kan vi ha. Yxa, alltså det är sjukt vad. Vi kan sätta den där.
Så vi kan slänga in flintan där och det där. Så, men det, nu ser det ganska rent ut ändå. Så, då ska vi sätta lite staket. Så, och nu hör jag ljudet igen. Så. Där, då har vi så. Jag tänkte bara sitta här, eller hur man nu gör. Se, vi ska göra såna här skivor. Men då behöver vi ha lite mer trä. Det är bara frågan. Testa mig först i och för sig. Bara se, en pressure plate brukar bli helt nice. Nu så har vi någon mer trä, det är ju det som är lite delbart. Jag vill säga, ta fram min yxa jag hade här. Och så går vi ut och skaffa lite trä lite snabbt här så att vi får det liksom. Så, upp här. Och nu undrar varför jag tittar lite på andra skärmen ibland, det är bara för att hålla koll lite om det är någonting som händer. Jag tror uppe min tweet kom i stock med revan så. Det är lite störande när man sitter och spelar in sommaren uppe i TweetDeck. Orkar dock inte stänga ner just nu. Se här. Vad vi ska upp här någonstans. Och hitta lite trä. Där inne. Nu är det så att jag installerade om mitt Minecraft häromdagen. På grund av att jag ville refresha. Så att jag flyttar bara över världen. Så det kan vara så att det blir lite smålag här och där. På grund av att jag inte har laddat världen. Så. Kan du det där så får vi den där. Så, då ska vi bara upp på den här igen. Så, och så går vi in till vårt hus helt enkelt. Se här. Så, och nu börjar min tvättmaskin låta, eller min, men tvättmaskin börjar låta utanför, jag vet inte om den är på eller vad den är. Men jag tror inte ni hör det i vilket fall. Eftersom jag satt den här brusbärren, vilket jag tror är ett jävligt bra grej. För att jag har typ inte gått över någonting på högerskärmen nu. När det gäller det här med ljudvågorna, eller så att säga, ljudet där. Vilket är jävligt nice, för då får man en mer jämnare volym i hela klippet, vilket är jävligt bra för att då slipper man få helt olika saker. Nu satte jag den på 9 decibel att jag skulle ta upp till det, sen stoppar den efter det. Men i alla fall, har ni OBS så kan man faktiskt gå in och aktivera en sån brusbär. Det är en speciellt flik i settings som ni kan göra det på om ni undrar. Det är som använder OBS. Jag använder liksom OBS till allt. Jag använde Action mycket förut, men just nu är det bara OBS på grund av också att jag inte har installerat Action sen dess, så det kan vara därför. Nu blir den här väldigt långt ut i gången, så jag vet inte om det blir så bra, men man går så. Men jag tror det faktiskt är bättre vi ser, vi har ingen som kan hugga med. Ta med steken som sagt. Så. Ta bort det här hörnet också. Det blir så här att sitta. Det blir lite trångt, men det blir bra ändå. Så, då har vi ett litet nice matbord där. Nu kan vi gå och byta lite material här av den tiden vi har kvar här. Vi kan ta bort lite sån här dirt här. Ta bort den här dirten också. Ta bort de här dörrarna. Så vi måste få tag i stone där. Sätta ut dem en gång så vi får upp dörrarna igen. För det är någonting som är väldigt riskerbart för att liksom få in zombies om man inte har dörrarna här. Så. Nu ser det ju lite bättre ut om man ser som med allt i samma material om man ser så. Så. Då ska vi byta ut det här också. Så. Där. Det här ska ju bli, det ska bytas ifrån cobblestone sen till vanlig sten också. Nu är det så att jag har inte det där materialen för att ihop det, så jag tror vi får smälta lite mer sten då det. Ja, vi har sten där också. Vi kan smälta 64 stacken i och för sig. Eller vi tar eldar upp det vi har. Eller gör om det vi har liksom. Så, den här trappen funderar jag på att göra om till trätrapp istället för att det blir lite mer, lite snyggare bara, lite mer, jag vet fan om det blir, men det blir liksom lite bättre, passar ihop mer till det andra här. Nu är det bara att det ska upp lite tavlor på väggen. Nu är det bara att jag kommer aldrig ihåg om man gör en tavla. Men det får jag ta reda på till nästa gång. Nu börjar jag komma ihåg det till nästa gång också. Mitt huvud är som det ibland. Glömmer av mycket saker i just Minecraft. För det är så mycket man så kommer ihåg vad man vill göra och allting. Vi ser så. Du smälter det där så vi kan få ordning på det där. Sen så avslutar vi faktiskt avsnittet här. Ja. Hoppas ni tyckte om det i alla fall, det här avsnittet. Jag vet inte riktigt hur mycket ni är intresserade av det här jag håller på med just nu. Men det blir mycket sånt här, byta material och massa sånt. Vi ska försöka få upp de två sista blocken, eller tre där. Vi slipper få in någonting via någon fladdermus eller vad som helst där. Det blir lite irriterande om vi får in värsta fladdermusen där inne och så.
Så. Där. Ja, jag hoppas i alla fall ni tyckte om den här Minecraft-episoden. Så får ni ha en riktigt trevlig dag. Ha det gött. Bye bye.